20. Hej, det är Gert. Får jag ställa några frågor till dig? Till mig? Ja. Ja, vadå då? Jag undrar vilket ditt favoritgodis är. Lakrits. Okej. Och kan du beskriva dig med en godis? Hur du är? Med en godis? Ja. Jag tycker så gott ibland att ta en riktigt fin, riktigt genuin lakrits och bara stoppa i munnen och bara ha den länge och suga och tugga på den. Du ska få vårt visitkort. Ja, tack ska du ha.